Potvrdy opzek ten storm a ta blatsmacki. Nej, agen. Det är för sent. När du först är inne, det är ingen väg tillbaka. Så, varför du opzek ten storm a ta blatsmacki? Ge mig din hund. Kuffer. Stille. Madame Blatsmatski vet vad hon gör. Jag ser. Ditt namn är Bernt. Kakushen. Ser du något mer? Åh, du gode min! Åh, så förfärdlig! Kom här förfärdlig. Så grusamt! Vad är grusamt? Åh, så grusamt! Du må gå! Fort dig! Ka? Men jag... Nej! Fort dig! Åh, så förfärdlig! Jag nektar att gå för jag får veta vad du så. Hej, det är inte. Du må inte veta! Du får en hundrings. Du ska dö! En plötslig och brutal död! Hä? Ska jag dö? Kom till ska jag dö! Svar mig då, kvinna! Det var skuld för mig, men det kan se när som helst. Var på vakt. Ska du? Snart nu! Hjälp! Jag ringer! Mamma ringer en ambulans! Ja! Ja, hallå, du har kommit till mig. Hej, det är mig! Jag ringer min enaste gång! Hjälp på att dö! Vem är du? Och var ska vi komma? Hej, det är Bernt! Kom till parken min enaste gång! Hjälp mig! Någon, var snill! Kan du som helst! Hjälp!